Uppgift nummer 12. För funktionen f gäller att f av x är lika med x upphöjt till 3 minus 3x upphöjt till 2. Bestäm med hjälp av derivata. Maximi, minimi, terespunkter för funktionens graf. Bestäm också karaktär för respektive punkt, det vill säga om det är en maximi, minimi eller terespunkt. Ska vi se. Det finns två sätt ni kan göra den här. Först är att ni ska ta derivatan, f'x, och sen gör ni en tabellform. Eller första derivatan och andra derivatan. Vi får göra först med första derivatan och sen gör vi tabellen så att vi ser om vi har maximum, minimi eller teras. Vi börjar med den här. Så har vi 3. X upphöjt till 2, subtraherar med 6x eller ju. Vi har ju andra grads funktion för vår f'x, så vi har 2 nollpunkter. Så har vi antingen en minimi och en maximi. Så har vi, om vi tar, om vi faktoriserar den här, så har vi 3x. Utanför parentesen så har vi bara x kvar här och vi har 2 där. Lika med 0. Det vill säga x sub 1 är lika med 0. Och x sub 2 minus 2 är lika med 0. Så har vi x sub 2 är lika med 2. Så om vi gör tabellen då så har vi x och sen f prim x. Så vi har ju 0 och 2, som vi ska tänka f' där är 0 och här 0. Om vi tänker på negativ då, som vi tänker på negativ, har vi ju 3x upphöjt till 2 minus 6x. Vi måste använda den här för att se om det är positiv eller negativ. Så till exempel x är lika med negativ 1, det är före 0. Så har vi f' negativ 1 är lika med 3 multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2, så tar jag med 6 multiplicerar med negativ 1. Så ser vi att allting är positivt, så det måste vara positivt. Om vi tar 1 då, f'1, så har vi 3 multiplicerar med 1 upphöjt till 2, så tar jag med 6 multiplicerar med 1. Så ser vi att 3 minus 6 är negativ. Och om vi provar 3, f'3, så har vi 3 multiplicerar med 3 upphöjt till 2, så tar vi 6 multiplicerar med 3. Så har vi 27 här, den här blir 27, det blir plus där. Det vill säga ser ut så här, så, och sen så, sen så. Så har vi max här, och min här. När är det så kan vi väl prova. När x är 0, så f av x nu då blir det 0. När x är 2, så f av 2, så har vi 2 upphöjt till 3, så det är med 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så har vi 8, så det är med 12, så har vi 4, negativ 4, så har vi negativ 4 där. Så maximi här, maximi punkt, är 0 och 0, och sen minimi punkt, då har vi 2 och negativ 4. Ett annat sätt att göra det är att använda andra derivatan. Vi kan börja med första derivatan, f'x nu då, är lika med 3x upphöjt till 2, så tar vi 6x. Då har vi fått x av 1 är lika med 0, och x av 2 är lika med 2. Sen f vis x är lika med, då har vi 6x minus 6
Sabi, fb is null. W real mindre än null. Som ni ser här. Men real mindre än null så är det maximi. Fb is 2. Så har vi 6 gånger 2. Det är lika med 6 multiplicerar med 2. Så tar vi 6. Det här är större än 0. Då har vi minimi. Punkt. Så det är ett sätt också att bestämma. Lite enklare kanske. Men det är bättre att se här. Så ser ni direkt här egentligen. Men det är okej också. Det kan vara förvirrande att när ni har mindre än 0, det är maximi. Har ni större än 0, det är det minimi. Okej? Punkt. Så här är minimipunkt, då har vi 0 och 0. Har vi bestämt. Och här har vi 2 och negativ 4. Har vi bestämt redan från början här.